Oj. Ja, jag var tvungen att flytta Timpan för Karina var ju och jag lät sin bror då vet du för att svågen då för att hålla på att markera och ställa sig i vägen för Timpan och när jag ska ut med då, så här på dagarna och sådär då. Ja, det är någon maktspel då. Och nu, ja nu när jag var här då senast så och ja, då har svågen varit här och ställt sin John Dere här bredvid Bredvid Timpan då. Och jag känner att det är en jävligt hotfull situation nu för det... Är... Jag tycker så här. En och traktor har en viss personlig integritet. Och nu har John Deere ställt sig för nära Timpan här. Men det är klart att det är ju med mening då. Det är med flit som Svågen har gjort det där för Carina har sagt åt honom då. Det är något jävla maktspel. Och nu vet jag inte jag om jag ska trappa upp det här och ställa mig ännu närmare då. Eller ställa timpan ännu närmare då. Eller hur jag ska göra. Jag har inte nycklarna till John Deere heller så jag kan inte köra bort den heller. Ja, det här är jag aldrig hem nu annars så flyttar de väl om hemma. År.